Okej, ni har ju precis tittat på en video som är ungefär 10 minuter lång. Och jag tänkte berätta lite om vad som krävs för att göra en sån video som är 10 minuter lång. Det är ungefär 15 timmar arbete. 40 filmklipp plus lite bilder. Och då får man 10 minuter video. Det är inte alltid det så, men just vid det här tillfället blev det så jävla konstigt. Så ni kanske såg jag sprang runt där och fick målat grundlagt i sista. Och jag visar inte det för att jag visar inte resultatet därför att det är skittråkigt att se på. Grundlacken är nämligen transparent. Och man ser den inte. Och sen slipar jag bara lite och så är det bra liksom. Så i nästa video då så kommer jag att lägga, eller rättare sagt, jag la bronsfärgen i alldeles efter grundlacken där då. Men det händer något konstigt, det blir stora prickar och skit där så att... I nästa video lägger jag bronsfärgen och klarlacken och så monterar jag faktiskt alltihop med väska och hela skiten. Så vi ses då. Ha det bra. Hej! You raise me up to more than I can be.